Marsjålandet tar dere imot! Følg med deg, Knussen, kom ut! Kom an! Kom an, Morten! Kom igjen, Skjoldar! Spill av ball!
Ola. Nei, Ola! Ja da! Ja, vårt andre, den skal du ha! Hallå? Even, upp och kasta! Jag kan inte snacka när jag filmar en fotbollkamp. Oh, ja!
nästan rätt här ut. Så tablar jag. Kom an Skjolda, må dere jobbe! På mål! Kom an Johannes! Hva sa du? Kom an nå! Kom igjen nå! Toto! Kom an nå, Skjoldar! Oppi! Kom an nå! Mann Ingvall! Kom an nå, blokk siden!
Kom igen, kom igen. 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 Kom